Sådär, då är frågan, hur stort är det här stickprovet? Då får jag summera den här frekvensen, för frekvensen står ju för antalet och 5 är då antalet mellan 1 och 1,5 och 17 är antalet mellan 1,5 och 2 och så vidare. Så jag får 5 adderat med 17, adderat med 57, adderat med 23, adderat med 4. Så vi skriver bara här nere summa. 106, så jag har det. Och svar då stickprovet. Är 106 stycken skalbaggar.